Ja, tjena, då var det dags igen då. Som ni ser så är jag uppe på regniga Kamratgården. Kollat lite inför cupfinalen och de har en hel del problem med blået faktiskt inför den här matchen. Båda ytterbackarna, Lund och Dyrestam, har problem med ljumskar. Stiller rehabtränade igår på grund av sin, sin magskada. Dessutom så är det så att både Sebastian Eriksson och Gustav Svensson på det centrala mittfältet, två riktiga krigare, är sjuka och har inte kunnat träna. Och det är stora frågetecken inför den här cupfinalen. Så att redan från början så var väl favoritskapet på AIK med tanke på deras fantastiska självförtroende och att de även då slog Blåvitt på bortaplan. Och det kommer ju att bli en kuliss på Råsunda. Massor med AIK-fans som naturligtvis vill komma och hylla sitt lag. Så att jag tror att de rider vidare på sin framgångsvåg här, AIK. De känns ju otroligt svårstoppade just för tillfället och allting är bara positivt. Så att mitt tips i den här cupfinalen kommer att gå till AIK.